Berätta först lite om bakgrunden på din pappa, vad han efter den här, efter de här lite tragiska omständigheterna i barndomen, kommer inte han också upp och var i Dalarna ett tag, eller var växte han upp någonstans, vet du? Nästan, det vet inte. Jag vet, Grangärde säger mig någonting. Ja, han var någonting. Han var nog där uppe. Han var där uppe. Ja, hos moster Emre då. Så. Ja, det var väl där då. Ja. Men så mycket har han inte pratat om det här. Nej. Så jag vet faktiskt så mycket. Tror jag inte någon av oss gör syskon. Nej, men lite sånt där. Vi har inte varit så där mycket för släkt. Forskning eller vad jag vill säga. Du vet, ungdomarna man växer upp. Man tänker inte alls på det. Nej. Utan det är ni nu som grabbar tag i det här. Men det är ju förfärligt många år som det legat i stilt. Ja, man inte, utan vad åren går och man tycker det är helt naturligt. Ja. Inte tänker man på var ens far liksom kom ifrån eller vad han gjorde de åren eller mor eller så. Det gjorde inte ni i alla fall. Men familjen bodde i alla fall i Stockholm hela tiden. Eller, jag menar, ja, Stockholm och Lidingön och sådär. Ja. Men för det mesta har de ju bott Stockholm. Ja. Och Marie Freda har bott också, tror jag, ett år. Förlåt, Marie Freda. Ja, de har ju också bott ett år. Så att de har väl rört lite grann på sig. Och far var företagare. Jag vet ju väldigt lite om hon var far sysslade med. Ja, det vet jag lite också. Farbror Uno hade väldigt mycket affärer ihop. Så att, och även Fabriceror, Fabriceror, Ja. Känner man ju alltid där någonting? Men, vad har du för minnen? Var det någonting särskilt som du tycker var roligt att säga? Berätta om din pappa och sådana där saker? Och... Ja, att han alltid var väldigt glad och vänlig. Ja. Och höll, tror jag, väldigt mycket på tradition och det är jular och födelsedagar och... För att du talar om alla juldagsmorgnar, det tror jag mina bröder också kan berätta hur man vaknade vid var hälsad sköna morgonstund. Jag var inspelad på grammofon då på den tiden, va? Och så var det ju en sån här julbord då. Ja. Tändes det julbordet och så spelade de. Det kommer jag ihåg. Ja, och sen kommer jag ihåg från födelsedagar. Ja. Då vaknade vi alltid kameraden. Ja, och det tror jag också att pojkarna kan komma ihåg. Ja, så det är sådana där saker som man kommer ihåg. Det är sådana saker som jag kommer ihåg, alltså rent personliga minnen. Han var en stor, kraftig och han, din far. Han var lång, Min morfar också, Stefan, var stor och lång. Och kraftig, men jag kraftigt byggd. Ja, kraftigt byggd, ja, det var han. Ja, det var nog det Anderssonska, tror jag. Ja, det finns väldigt långa. Stora män där i min generation också. Du brukar ju med kringla hur mycket ni var ute med båten. Ja, och sen var han ju oerhört intresserad, dels utav bavling, det vet du. Det har vi ju, såg vi ju bevis på där. Det har ju en massa priser och grejer. Det var ju fabriker också, de var ju väldigt mycket vad jag förstår ihop. Och, det finns ju en härlig bild på dem. Ja, det gör det verkligen. Och sedan så var han väldigt intresserad av segling. Han hade ju en segelbåt som hette Kurre och den kanske Stig har berättat om, för att han var ju med ute som gast många gånger. Jaha. Och det var ju det som jag kommer ihåg mest från vår barndom, att vi var ute på sommaren alltid i dagar och veckor nästan ibland och bodde på båten. Det var en sån där koster, du vet, som det var kraftig och ordentlig utsikt. Ja. Stig bodde väl, var det inte hos er? Stig bodde hos oss när vi bodde på Hantverkargatan. Ja, ett kvarter från där min bror har bott nu. Jaså? Och där röjde jag att jag som liten grabbe 1924 bodde tvärs över gatan där vår dåmor bodde. Var på Kursholmsgatan där du bodde? Ja, han är just det. Och... Så bodde ju Stig och, vad säger han, Bo, Sune, bodde också hos oss som, när han gick och lärde sig som silversmed. Så att de pojkarna har ju varit mycket hemma som barn. Och Stig och han gick ju på gymnastik tillsammans, så kommer jag ihåg några latin, det vet jag väl, så skojigt åt många gånger. Ja. Så
den här färgen. Ja, förlåt. Ja, nej, kom igen. Jag tänkte jag undrade på, var Stig idrottsman? Men han var ju inte byggd så. Nej, men han motionerade ju. Han var ju tvungen att motionera. Ja, ja. För att han var ju ganska... Han hade ju en mer satt och lite klumpig läggning. Ja, ja. Men då är han inte ny, för nu är han ju smal och det är just förvånad. Ja, ja. Ja, det var lite rund under barnåren. Och bland annat så hade de då i villan där, vad den heter, Högberga, så det var duktiga va, Högberga hette den. Hade de en doberman tror jag det var, som hette Dolly. Och den, var inte den ganska ilsken? Ja, det var den då. Vi hade alltid domar på gamla då. Ja, och du vet att min bror Kurt, alltså min yngsta bror, han berättade ju ofta om när vi var där uppe och hade ju tillsagat om att vi skulle inte gå i närheten utav Dolly, eller krypa in i några någon under den där spiraltrappan. Ja, spiraltrappan, just det. Men det hade han ju krypat in på laxen hos hunden där. Ja, det vet han berättar ibland och alla blir alldeles livrädda. Men även arga hundar är ju väldigt snälla på barn. Ja, visst. Visst. Ja, men han var väl irriterad kanske på att barn håller på att slå och klappa på den här tiden. Det kommer jag ihåg ifrån och sedan på när vi är lite större sen så var jag ju uppe hos just med din mamma och vi hade väldigt mycket skoj tillsammans. Vi var ute och dansade på... Jag tänker mig, ja. Skönheten var ute och dansade. Du, var det Asea eller som låg där uppe? Ja, det kan det vara. Ja, och Stadshotellet hade väl dans på den. Ja, men det var de här... industrin här stora som låg där. Det var några ingenjörer som gick utbilda sig där. Och Birgit, ja. Vi var ute och dansade och så var vi på bio och vi var inte en, vi var två föreställningar. så som den skoj hade vi hade väldigt mycket roligt tillsammans. Och så spelade hon teater, min mamma och jag. Hon var väldigt lättsam, väldigt glad, var hon inte det? Ja, det har jag ett minne av. Ja, Fabriuner, där tillbringar vi alltid jularna ute på Djursholm. Och så hade på den tiden, så på julafton så var det ju öppet framåt 7-8 på kvällen. Vet du, han hade ju ett stort företag där med leksaker och att starkdjur och allt vad det var. Ja. Och då åkte man ut dit och så satt man och väntade på när Hans och farbror Juno skulle komma hem då ifrån arbetet. Ja. Nu blir det 9-10 på kvällen och så var det julklappsutdelning sedan. Och vi fick ju så mycket julklappar för att de hade ju då alltså dessa fantastiska dockor och alla mekanor som var på den tiden och såna här ångmaskiner som pojkarna lekte med. Ja, det kommer jag ihåg. Och sedan var det något som jag alltid beundrade när vi blev lite större sen, så fick jag alltid Hans köra hem oss på kvällarna. Om klockan borde vara 10, 11, 12 så körde han hem oss. Jag brukar säga att det är lite skillnad på nutidens ungdomar. Det var helt, det var inte tal om utan han skulle bara köra hem oss. Det är ett kulturellt problem i det här kungariket. Fabio Stefan, man hade en väldig respekt för honom. Kolossal respekt. Det hade han, var ju pampig på något vis. Ja, det var han ju. Ja, visst. Och även Fabio, han var ju väldigt, med sina skarpa bruna ögon, va? Han var ju, man hade ju en väldig respekt för honom. Det var lustigt, jag hade aldrig samma känsla mot Stefan som jag hade mot Uno. Uno hade med sin, som du säger, skarpa bruna. Ja. Så att det ställde mig fast, jag kommer mycket väl ens med honom. Men jag hade inte samma intryck av Stefan. Nej, inte så. Nej, jag säger det. Ja, precis. Men jag sa det, pampig sa jag. Men jag sa pampig, no. Var alltså den där skarpa ögonen, spänning. Ja, man hade väldigt respekt. Men pappa Stefan var ju som jag säger, ja, han var som man brukar säga anfadern på något vis. Det var
skriver man det. Ja, precis. Det är en som liten så tyckte man det. Så. Men jag tror att bröderna hade respekt för honom. Så det kom nog därifrån mycket. Stefan var det speciell. Det var ju att han hade tagit över i stort sett som familjefar. Ja, precis. Ja, just det. Tagit ett ansvar. Ja, gjorde han. Nu ingår ju även i min släkthistoria Ragnhild Andersson och hennes släkt. Jaha, så har du något särskilt minne av henne? Fast Ragnhild, hon var alltid glad och pigg och söt tycker jag. Hon var riktigt Dalkulla. Det minns jag, vi var alltid väldigt förtjusta i henne. Hon hade ju det där sättet. Ja, det alltså. Speciella. Det var så rent att förklara mig. Ni måste sluta med att skicka ut sånt här. Ja, det kan ni måste sluta. Det skulle vara en ljud, hör du. Det skulle inte bli några tv-program alls. Som de är nu. Jaha, och sen har vi faster Gunhild. Gullan kallar det. Ja, jo. Hon var rar. Ja. Väldigt rar. Väldigt så. Och vad som var roligt var alltid man hade den här känslan av att bröderna var så förtjusta i henne. Alltid pappa pratade där, fast Gullan var det speciellt. Fast Gullan, det var i Helsingborg. Ja, precis. Ja, de tyckte det mer dit. Ja, den tyckte vi ju väldigt mycket om. Mm. Hon dansade med honom. Ja, det gör hon. Ja, det gör hon. Det var hon tjena. Jaha, och så tar Reese idag då, ja. Ja, han var glad och... Ja, vi träffades ju en hel del. Vi var mest tillsammans, de två familjerna, Savisto och Pastorella och så vår familj, vi har ju väldigt mycket. Just det, jag tippar i 20, 22 och 23 års ålder, någonting sånt där, när de slaggade sig lite grann. Ja. Då tror jag att de sammanstrålade strängt taget här i Stockholm och hade ungefär samma arbete. Och familjen var väl den samordnaren, var det som jag har fattat i alla fall. Ja, då ska vi se lite. Då har vi gammelfarbror Oskar, har du någon minnet av honom i Farnum? Nej, jag bara var på Farnum igen 2, 3, 4 gånger höst. Va? Mm. Och du vet, när man var så där i 7, 8, 9, 10 års ålder så på den tiden så var man inte dominerande som barnet. Nej. Utan barnen var där, va? Och de vuxna satt där. Ja. I den salongen. Ja. Så var det. Ja. Så det var ingen av. Men Oskar Pelle. Sven Oskarsson. Sven Oskarsson. Ja, Oskar Pelle kallar man honom sen för. Jo, Oskarsson. Jo, det måste det vara. Yes. Ja. Inte att alldeles vet. Ja. Och han var gift med en som heter Gustav. Ja, och pappa var väldigt förtjust i Oskar Pelle kallar man honom för. Jaha. Väldigt förtjust i honom. Nej. Pratade ofta. Och så var det Svea-Greta var hans. Ja. Och så Hildur. Ja. Och så var det en... Karin Tyskling. Ja, precis. Det är Karin Tyskling. Ja. Det var pappas älskningskusin i alla fall, det vet jag. Karin Tyskling. Jaha. Ja. Det var därför ni var med. Ja, precis. Och hur var det bröllopet, sa du? Det var fantastiskt. Ja. Och men de var inte närvarande? Nej. Bröllopet var alltså. Visst är ju vi du ska veta och vi... Ja, och så skålades det då för brudparet. Ja, det var väldigt trevligt. Och hon var över med, vad heter hennes man? Erik. Erik, ja. De var ju över i Sverige lite då och då. Ja. De var väl 3-årsperioder eller vad det var, någonting som kom ut i Sverige. Och då var mamma, pappa och Karin och Erik Tyskling tillsammans. Ja. Och träffades. Och det var tydligt väldigt bra tillsammans. Ja. Thomas Sting, det är bara namnet som var så ovanligt som man har lagt märke till, men det henne känner jag inte alls till. Men Svea-Greta och Hildur levde ju längre. Ja. De hade ju min mamma träffat på senare år. Jo då, och de var ju med när det var några släktdagar och sånt där, så var de ju alltid med. Ja. Ja. Och framförallt Svea-Greta, hon var bosatt i Stockholm och där inne. Du var ju träffat Svea-Greta. Ja, då var jag med henne till bo. Ja, just det. Bröllopsmiddag. Ja, precis. Jaha. Det var alltså att hon figurerade i sammanhanget. Ja. Jag tror att, vad hette hon som var på fan nu? Jag hette hon också Hildegard. Hon hette Hildur. Nej, det var jag är så gamla, hon är så gamla. En kan efter Oskar Andersson hette Hilda. Hilda var det. Hilda Oskar, Hilda Andersson. Ja, just det. Just det. Det var ju fasten på fan nu
Men just det, det var en sån där gammal pastor på Barnaby. Ja, respektfull kvinna som alla var greja för. En, det bodde en morbror till din far borta på Kungsholmen, inte alls långt ifrån där ni bodde, som hette Gustav, morbror Gustav. Ja, och ja. Mm. Var det något minne då det? Nej, ingen minne, men jag känner namnet mycket väl och de pratar om, men för mig då, man var ju så ung, liten, då inte tänkte man på... Men troligen hade din pappa någon kontakt med, just det. Med den här morbroren. Ja, ja. Och jag frågar Gud, hur är det med henne? Jag har inte talat med henne. Västerås. Men hon är för här. Ja, hon ska precis operera höften, eller hon hade operat höften när vi träffades. Ja, det är bra. Hon gick väldigt stilla, vet du. Hon flyr. Var det han som blev guldsmed? Silverspel. Han har alltid varit så rolig, alltså, han har en kolossal humor. Så att jag är mest väldigt mycket glädje av honom. Ja, för han var ju en glad gosse. Ja, någon anledning som min mamma och han kom inte överens på senare år, fast de flyttade in och bodde i samma hus. Ja. Och han ringde och så sa han något till henne som hon inte gillade och så bråkade hon. Jag hörde ut tre, fyra gånger hur de gör det för två. De bodde inte i Ängby? I samma hus i Täby. I Täby var jag. Mm. Och hon blev så upprörd. Ja. Hon hade ju inte många också. Ja, ja. Men de trodde jag annars var de nästan syskon som var mest lika, va? Ja, det var väl det. Som mest lika, det var hon nog. Men det var någonting som, deras sätt att tala till varandra som inte funkade. Vad säger du? Var de ganska gamla, va? Ja. 65 år. Ja, det var ju sista åren. Nej, han flyttade väl dit 3 år innan han dog. Mm. Ja. Så bodde de i samma hus? De flyttade han och Solveig, hans andra hustru. Ja. De flyttade in i den här storstugan, det här halvcirkelformade som är där vid... Är det något servicehem eller? Nej. Det är ett stort hyreshus, halvcirkelformade. Är det det? Vid Täby centrum. Nu tror jag vet, Täby centrum, nu tror jag vet vad det är. Jag hittar inte alls på det. Ligger det här på Täby galopp? Jag är inte långt där. Ja, då åker vi ju förbi där, vet du, Täby galopp. Om du vill där gummen så kan du ta med Len och gå ut. Kan vi gå nu? Ja, ni får gärna. Jag ser att hon är lite... Ja, om det tycker jag tror. Det var gammel moster Emelie i Hammarjössan. Ja, hon hade som buskigt, krulligt hår så att hon klippte håret kort. Ja, jag ser inte modern på den tiden, det är ganska konstigt. Mycket ovanligt på den tiden. Ja, verkligen. Det är helt modern frisyr hon har nu. Nu ska ju alla kvinnor, jag säger riksdagsfrisyr, säger jag, riksdagskvinnors frisyr. Ja. Varenda en har ju den där kortklippta håret. Ja.